Halloj, hur mås det? Jag är fortfarande sjuk. Jag har varit sjuk i 2 veckor nu känns det som. Men jag mår lite bättre. Igår var det helt yrt så då kunde jag inte spela in någonting. Men idag mår jag lite bättre. Även fast det är helt täppt. Men det gör ingenting. Jag orkar, jag har kraft. Jag vill göra saker idag. Så då tänkte jag visa hur jag går vidare till nästa steg. Nu har jag ju lagt in dem så här i mappar. Och då ska jag bara visa det ut så här. Så en massa låtar där. Så då ska jag ta in varje låt. Jag gör det här i Rekordbox. Men det går lika bra att göra det i vilket program som helst. Men då tar jag upp en låt. Och ska analysera den. Och då lägger jag in, kan jag visa här till exempel. Då skriver jag upp låtens namn, vart den går. Och sen om jag lägger in några cuer. Här till exempel kan man se, här tycker jag är en bra cue. Här är en bra cue och här är, jag tror inte man förstår så mycket. Men jag skriver upp vad som händer i låten. Om jag tycker något intressant ställe. Ja. Och om låten är bra. Jag ska visa lite sen. När jag har ju visat förut. När jag har lagt in QR. Vad ska du göra med det då? Jaha. Ska du ha det där? Vänta då. Jag kommer tillbaka snart. Alltså kollar jag den delen av låten jag vill spela. Så jag lyssnar igenom hela låten. Och då märker jag även om den är så bra som jag trodde att den var. Så då, ja. Då hör jag om den håller. Om det är någonting jag kan jobba med. Så det är bra. Så det ska jag göra nu. Så återkommer när jag har gjort lite fler. Hej. Då ska vi se. Då har jag till exempel den här låten vi lyssnade på. Years. Och då har jag lyssnat igenom. Och då var det första intro. Så kom första versen, andra versen. Så kom det. Refräng igen. Stick och sen var det refräng igen. Så då tyckte jag att då kan vi lika gärna spela den från andra refrängen och få med sticket. Och det var det jag tyckte var mest den låten. Vad tycker du, Freja? Ja! Bra jobbat där! Så! Där, och som man ser, då har jag valt att ta det.